God morgon och välkomna till Jönköping och Tommy Kök. Idag får jag besöka Margaret som kommer från Västervik och ska laga mat tillsammans med mig. Först ska jag ta i tur med lite klassiska lördagsbestyr. Jag heter Margaret Stillman, jag kommer från Västervik. Jag är född och uppvuxen vid havet. Jag lagar mat, tycker det är jätteskojigt, så det gör jag ofta och gärna. Idag ska jag laga mat tillsammans med mästerkocken Tommy. Det ska bli jättespännande. Idag ska jag laga fläskkotletter i en god sås tillsammans med parmesanbakade potatishalvor. Hej! Välkommen hit, Margaret. Tack så mycket. Jättekul att få vara här. Berätta lite grann. Gillar du att laga mat? Jag tycker det är skojigt. Jag tycker att det har blivit roligare med åren att laga mat och komponera olika rätter. Jag kan gärna laga en femrättersmiddag och bjuda på och tycker det är skojigt. Och lika gärna kan jag laga en trerätters till mig själv en helg. Någon favoritråvara? Kött, fisk, grönsaker? Kyckling lagar jag väldigt mycket. Okej. Och jag tycker om fläskkotlett också. Första tanken när jag såg ingredienserna var att det var en slags blandning mellan en klassisk svensk kotlett i gräddsås med lite medelhavsinslag. Jag ska steka fläskkotletter och sen ska vi göra en sås utav citron, grädde, honung och buljong smaksatt. Och rivet citronskal. Idag ska jag använda mig av fläskkotlett, en gammal hederlig köttbit som jag ofta använder mig av. När de har fått en lagom fin gyllenbrun färg så tar jag upp dem och så tillreder jag såsen. Nu ska vi göra en sås och då börjar jag med att ha i buljong. Köttbuljong. Okej. Och sen ska vi ha ungefär en matsked soja. Sådär någonting. Och sen lite grädde. Och ska det pussla ihop lite grann det här. Och så smaksätter vi med en matsked honung. Sådär någonting. Det blir nog bra. Och sen om du vill hjälpa mig att riva lite citron. Bra så. Såsen smakar okej, men det var någonting som saknades. Om jag får bestämma så skulle jag haft i ännu mer citronskal. Okej. För att lyfta den här, att man får en tydlig smak av citron i såsen. Inte saft då, utan skal? Nej, skalet. Okay. Jag tror att man kan ligga lågt med den syran för att du kommer få lite friskhet från tomaten sen tror jag i den här gratängen och till potatisen. Så att jag ska ha i mer av citronskalet. Härlig citronsmak. Tommy fixade till såsen med lite extra citron och då smakade den genast mycket godare. Men om jag nu skulle vilja gå ett steg längre och krydda lite mer, hur skulle du göra då? Jag skulle göra det. Man skulle tänka på i den här såsen som man ser. Vi har de här kotletterna här. Och här är en ganska härlig grej som jag tycker man ska ta tillvara. Det är ju det här goda här som har kommit ut från kotletten. Ett enkelt tips att lyfta en sås till nya höjder, det är egentligen att använda den naturliga stekskyn som har bildats när man har stekt en köttbit, som i det här fallet kotletterna. Köttet släpper ifrån sig en köttsaft som är otroligt aromatisk och som smakar väldigt naturligt av det råvaran är tillagad. Sen tror jag faktiskt att jag skulle strunta i sojan i början där. Okej. Utan kanske istället smaksätta med salt, för soja är ju ganska salt och sen så ger den en liten färg. Men det ger också en liten ton av någonting som är lite lagrat och den här känslan, lite mustiga sojakänslan. Och då öppnar sig en helt ny värld liksom med att du kan ha i massa örter som kommer blomma ut på ett annat sätt och du får kanske en lättare smak. Ser jag vilken mörk och härlig färg. Ja. Härligt. Köttet ligger i såsen. Får stå på lite låg värme nu, för de är nästan färdiga. Så de inte blir för torra, kotletterna. Potatisen, vad ska hända med den? Nu ska vi göra små gratinerade potatishalvor. Mina potatishalvor ska först och främst vara kokt kall potatis. Sedan delar jag dem, penslar dem med lite olivolja. Blandar samman hackad färsk basilika, soltorkade tomater och riven vitlök. Detta klickar jag på och sedan mycket riven parmesanost över. Att laga mat tillsammans med Tommy var en riktig upplevelse. En härlig, god och varm kille som var lugn i köket och verkligen lät mig få laga mat utan att lägga sig allt för mycket. Återstår bara provsmakningen. Måste vi se. Det blir spännande. Det som är roligt med den här rätten är att det är otroligt enkelt att göra den. Sås och kött i samma stekpanna. Potatisen in i ugnen bara och så sköter den sig själv, mer eller mindre. Jag tycker maten smakar bra. Framförallt så är den väldigt, väldigt hög sälta, men ändå inte för mycket. Utan den är egentligen perfekt. Och då har vi ändå inte saltat speciellt mycket mer än bara just kotletten.
Superbra. Maten smakar jättegott. Kombinationen tycker jag själv att det har varit väldigt gott med potatisen till kotletterna. Margret, imorgon är det mors dag. Har du några förväntningar på den? Ja, då ska jag träffa mina barn och barnbarn. Och antagligen kommer min dotter laga middag. En god middag och baka tårta åt mig. Okej. Mm. Vad blir det för middag då? Jag vet inte riktigt vad det blir än. Nej. Det har jag inte fått reda på. Det blir inte det här receptet? Det tror jag inte att det blir. Nej. Det kan ju vara så att vi grillar om det är fint väder. Ja, just det. Grill är fantastiskt. Jag förespråkar alltid grillen. Ja. För er som kanske vill laga Margarets recept på mors dag imorgon så finns receptet på mittkok.se. Ha nu en fortsatt trevlig helg. Mm.